Men nu är det dags för ett nytt försök för Albin Enander och miniförarna som kommer ut i detta nu, och lamporna de släcks. Och det är Albin Enander som tar hand om starten. Strax före då Agnes Malmsten. Därefter bil nummer 4, Hampus Varis. Och starten ser ut att ha gått bättre denna gången. Vi har bil nummer 19, Åhl Sundberg, som startar 2:a på en fjärde plats just nu. Start och måla då, Albin Enander, Agnes Malmsten och Hampus Varis, följd av Noel Sundberg. Därefter Leon Hägg och Filip Jansson. Albin Enander som har skapat själv en liten lucka just nu. Vi får se om Agnes har möjlighet att stänga den. Vi är på start och mål här då. Noel Sundberg börjar också där bakom Hampus i bil nummer 4. Vi ser att Albin Enander har skapat sig en lucka på ungefär 6 tiondelar. Det gör det farligt för Agnes, Hampus och Noel att börja slåss för mycket om andra platsen, för då finns det väl en risk att Albin Enander kommer att sticka ifrån. Något som han givetvis hoppas på. Hampus får försvara sig där mot Noel Sundberg som var på G lite på utsidan där, så på rakan. Oförändrat dock än så länge. Och gapet har väl minskat något nu, ungefär en tiondel till en halv sekund. Från Agnes fram till Albin. Fjärde varvet och än så länge oförändrat i topp 4. Här är Albin Enander med en halv sekunds lucka ner till Agnes Malmsten. Där bakom då Hampus Varis och Noel Sundberg. Sen är det en liten lucka ner till Leon Hägg, bil nummer 16 där på femte plats. Nu ska vi se om inte Noel Sundberg har läge på Hampus Varis här i slutet på rakan. Jajamensan, det har han, och han tar sig förbi. Noel Sundberg alltså, ny trea. Och puttar ner Hampus Varis till den fjärde plats just nu. Detta gör att Agnes Malmsten får också hon en liten lucka ner till bilarna bakom henne. Men
även Albin Hernandez ser ut att köra jämnt och bra där framme. Snabbast på banan just nu med 51.775. Magnus gör vad hon kan för att hålla samma fart och förhoppningsvis även lite snabbare. Vi tappar dock lite på det här varvet och luckan är nu 0,7 sekunder. Magnus är väl kanske snart hotad här av Moe Sundberg som är hack i häl på henne. Moe Sundberg just nu snabbast med 51.516. Och vill väl passa på just nu när han har möjlighet att gå förbi Agnes. Jajamensan, det gör han där uppe. Mot Sundberg ny två alltså. Förbi Agnes Malmsten uppe i kurva 4. Och åker nu upp för backen och tar upp jakten på Albin Hernandez där framme. Och Agnes bestämmer sig för att inte utmana upp för backen här utan låter Mot Sundberg vara främst där på andra platsen. Nu bråkar de dock lite vilket gör att Albin Hernandez drar lite till. Och nästan en sekunds lucka nu skulle jag säga. Platsen är dock desto hårdare där. Agnes ligger hack i häl på Noel Sundberg där framför. Som gör vad han kan för att hålla uppe farten så han kan kanske minska gapet då fram till Albin Hernandez istället för att bli omkörd själv. Vi är uppe på start och mål här nu. Det ser ut som att Agnes går för ett omkörningsförsök. Jajamensan, det gör hon. Agnes Malmsten alltså upp på andra platsen igen här. Noel Sundberg mitt i tredje och är hack i häl på henne nu. Och det här är drömläge för Albin Hernandez som bara kör fritt där framme. Fokuserar på att köra så snabbt som möjligt medan de andra tre där bakom bråkar om andra platsen. Backen här så ser det ut som att Noel Sundberg faktiskt försöker på en omkörning igen. Jajamensan, det gör han. Och han tar sig även förbi där. Noel Sundberg tillbaks på andra platsen just nu. Upp och starta mål här. Agnes Malmsten i bil nummer 1. Tillbaks som trea. Och Albin Hernandez har just nu en lucka på 1,7-1,8 sekunder. Och nu krävs det ganska mycket av Noel Sundberg för att han ska kunna utmana honom. Om det inte sker något drastiskt fel för Albin Hernandez. Vi ska se vem som är snabbast nu i senaste varvet när han kommer upp på start och mål här igen. Vi har Albin Hernandez på 51.5 och Noel Sundberg på 51.3, så han är faktiskt 0,2 sekunder snabbare just nu, så luckan minskar något, 1,5 sekunder just nu. Så får bara Noel Sundberg köra fritt här och inte bli utmanad av Agnes Malmsten, så ska han väl klara av att stänga den luckan på det 6,5 varv som är kvar. Vi får se, det blir spännande att följa. Fem sekunder alltså. Det blir nästan precis att han kommer i kapp om han tar 0,2 sekunder per varv. Vi får se hur det ser ut efter detta varvet nu. Här kommer i alla fall Albin Hernandez. Det blir start och mål igen. Samtidigt som vi har en varningsflagga på bil nummer 1. Det är Agnes Malmsten. För någon incident tidigare här. Varmässigt i alla fall så tar Noel Sundberg, ja, 0,5 sekunder. Detta varvet, så luckan är just nu 1,3 sekunder.
Men han behöver lite till om han ska klara av det här. Noel Sundberg, så han får gräva fram all extra speed han har om han ska klara av att stänga luckan. Kollar nervös bakom sig och ser att Agnes är där, men han har faktiskt en liten lucka ner till henne. Albin Anders kör 51,572 senaste varvet och Noel Sundberg 51,496. Luckan är nu 1,3 sekunder. Och om det inte sker någonting så känns det inte som att 4,5 varv kommer att, eller 3,5 varv snarare, kommer att räcka för Noel att stänga den luckan. Ser även ut som att bil nummer 4, Hampus Baris, har svårt att hänga i och följa med Noel Sundberg och Agnes nu, utan de har dratt ifrån lite. Vi får starta mål här igen nu. Hampus Baris med 51,564 och Noel Sundberg med 51,409. Så han är fortsatt snabbast, men det krävs lite till. De har 3 varv kvar att köra. Det är 1,1 sekunds gap just nu. Känns dock som man har tagit ytterligare lite på detta varvet. Vi får se hur mycket sen när man passerar här. Två var kvar och det är 0,7 sekunder som skiljer dem åt nu. Noel Sundberg 3 tiondelar snabbare än Albin Enander det senaste varvet. Men han har bara 2 varv på sig och det blir väl tajt om man ska lyckas med det. Det känns nästan som att Albin måste kunna göra någon form av misstag om Noel ska ha chansen. Han pressar i alla fall så hårt han kan nu, det ser man verkligen. Men han ska både komma i kapp och förbi. Det är lättare sagt än gjort. När vi snart kommer att åka ut på sista varvet. Och det känns som att det kommer skilja för mycket. Han bromsar så sent han kan här längst upp i kurva 6. Det känns som att man skulle behöva något varv till. Ut på sista varvet då. Bil nummer 15, Albin Enander. Följt av bil nummer 19, Noel Sundberg. Och det är 0,6 sekunder de emellan nu. Jag tror att det här kan vara avgjort. Vi har bil nummer 1, Agnes Malmsten på tredje och Hampus Baris på fjärde nu. Ganska långt de emellan också. Så det känns som att det här kan vara avgjort. Upp för backen en sista gång här. Och här kommer de. Segrare då i denna minifinal. Det är bil nummer 15, Albin Enander. Följt av bil nummer 19, Noel Sundberg som tvåa. Bil nummer 1, Agnes Malmsten som trea. Bil nummer 4, Hampus Baris som fyra. Och bil nummer 16, Leon Hägg som femma.